för att kunna bli en bättre affärsdriven projektledare så är det viktigt att förstå sammanhanget i företaget och se projektet i förhållande till andra projekt och se hur de hänger ihop. De viktiga frågorna för att kunna förstå sammanhanget, varför, vad, vem, hur och när. Och för att gå från affärsdriven projektledare till att bli en riktigt bra projektledare, då måste du också träna på ledarskap, kommunikation och metodik. Och jag hoppas att vi ses igen här på IOM.